mycket. Och sen hade du en annan favoritartist. Och nu har vi gjort en låt utav den favoritartisten. Och vi har gjort den på svenska. Bara för din skull. Amen. Tack. Hey Joe, vad ska det gå med ett gevär i din hand? Jag sa, vad ska du gå med ett gevär i din hand? Jo, jag ska skjuta min kvinna, för jag har sett henne med en annan man. De gick hand i hand. Jo, jag sa att jag ska skjuta henne, för jag kom på henne med en annan man. Sant, för jag har hört att du har skjutit henne nu. Yeah.